innebär att hade det kommit här nu och försökt. Är det med eller? Jag tar fram min telefon också. Säg. Vill du ha den här jävla brännaren? Nej, inte nu för fan. Det är jävla taliban. Amanda. Får han till att raka så han ser inte klok ut. Här och lyfta alltså. Han har legat på marken i Åtnäs. Han har legat på marken hela tiden. Jo, men han har inte lyft. Han har inte varit här, Niklas. Han kommer från höger. Vi har inte hört att någon har lyft. Nej. Han sa att han kom från höger. Kolla. Övning.